Åh, jag är faktiskt lite nervös idag. Jag talar ju normalt sett med människor inom skolans värld. Och jag känner mig faktiskt lite träffad nu när jag hörde Karin här. För att jag är en sån där som pratar om resultatuppföljningar, effektiv organisation, flexibilitet och snabba ryck. Liksom. Så det är det som... Har just faktiskt släppt en bok om det, så jag tänkte, jag kan inte visa upp den här för att jag känner verkligen hur jag, nu får ni se ett arbetsmiljöproblem här. Och då brukar jag alltid ha en PowerPoint med ungefär 30 slides, så jag hinner 22 och sen bara bläddrar de sista till den här tax-sliden på slutet. Så där. Men idag så tänkte jag, nej men jag måste släppa det där, för nu ska vi prata arbetsmiljö. Och vi ska ju liksom, ni ska få med någonting som har med ledarskap att göra. När ni går hem, vad är det som händer? Och vi fick höra lite verktyg här. Jag tänkte ta det lite från en annan infallsvinkel. Jag sitter just nu i en sån här ledningsgrupp. Jag ställer mig här borta för jag tycker man måste liksom se lite tid. Jag sitter just nu i en ledningsgrupp för utbildningsförvaltningen i Haninge kommun. Det är 86 000 invånare i kommunen, det är 9000 grundskoleelever och vi har väl en budget på kanske 2 miljarder. Så det är mycket pengar, mycket personal, mycket elever och sådär. Och så sitter jag med i skolkommissionen där vi liksom tittar på sådana landsomfattande lagförslag och sådär. Vi ska ha slutbetänkande nu i april. Och det här är ju stora saker som har med ledarskap att göra och det... Men jag brukar tänka ibland att på något sätt så kom jag ju hit och då tänkte jag berätta en liten historia för er. Hur det var för några år sedan när jag var här. Ni vet, jag var rektor på Ronnaskolan en tid. Men innan jag var där så jobbade jag i Enskede i Stockholm. Ni känner ju till Enskede. Där jag kommer från Västmanland och det är såna här stora... träschabrak som man i Västmanland ger bort till människor. Och just när de står i Enskede blir de så här 10 miljoner. Och där var jag rektor och jag jobbade i en skolkoncern. Så jag åkte runt och startade skolor. Ni vet, man gör marknadsundersökningar. Man skapar koncept och så gör man jättemycket marknadsföring. Och så startar man. Men där blev jag rektor. Och hade ett väldigt bra liv. Så här, jag tror det var 2011 så... Mitt största problem var ju när någon elev hade tappat bort sina vantar för tredje gången. För då blev det föräldrarsamtal. Det var liksom det värsta och det var fantastisk tid. Och jag var småbarnsmamma, bodde i Mexitegelvilla sådär, och det var stylat och sådär. Men då en dag, ni vet när man har de här upplevelserna, när man tjuff, här händer någonting. Jag såg en annons i DN och det var ju att Ronnaskolan sökte en rektor. Och det jag visste om Ronna, det var ju att några år tidigare så hade någon skjutit med kulspruta mot polisstationen i Ronna. Det var en skola med 800 elever. 200 var nyanlända. Och det hade ständigt varit 200 nyanlända. Så det var inte så att de var nyanlända, utan det kom hela tiden nya. Och när man hade varit nyanländ i 2 år, då var man inte nyanländ längre. Och då gick man kvar, då ska man så att säga. Så det var skolan. Och hälften av eleverna av de här 800 kom in på gymnasiet. Men då kände jag, i den här perfekta världen jag var i då, så tänkte jag så här, this is it. Det här är mitt kall. Det är någonting jag ska ta mig an. Jag visste bara att det var en sån här aning man har som man aldrig uttalar. För uttalar man det så blir det alltid fel. Det var som amerikanska presidentvalet. Jag skulle inte ha sagt Hillary vinner. Man ska vara tyst. I alla fall. Så, och jag sökte. Och sen gick jag in i den här processen. Och ni jobbar ju många med HR, med testen och det grejerna. Och jag fick jobbet. Sen efteråt fick jag höra att jag var den enda som hade sökt. Men det var faktiskt en till, men den hade inte högskoleutbildning. Så det var inte så eftertraktat som jag trodde det var. Men då, och då sa min chef då liksom bara, Lina, det här blir bra. Och jag pratar resultat. Åh, vad de gillar mig. Det vet när man går in som chef och säger så här, jag ska höja det där, jag ska hålla budget och det är underskott här och det ska reduceras sådär. Och det älskar ju arbetsgivare.
Men jag får det så här, sitt lugnt i båten, sa de till mig. Gör inga omorganisationer. För att du måste känna in personalen. Och jag började, och jag minns första dagen jag träffade personalen, det var ungefär så här många. Och de gillade nog mig första 5 minuterna, och sen sa jag så här, vet ni, om 4 år ska vi vara över landsgenomsnittet i gymnasiebehörighet. Och förvänta mig liksom så här, bara, wow, ja. Men det var då alla satt så här. Ja, under knäpp. Ja. Men jag skulle sitta lugnt i båten, så att vi började den terminen och jag bara iakttog och jag ska vara så här lugn. Men efter bara några veckor, ni vet, det bara kryper i händerna. Mitt i terminen så kom jag på, nej, vi omorganiserar. Åh, vad ni tycker om sådana chefer. Ser vi det bara. Ja, men jag kände bara, shit, jag kan inte bara stå och titta på alla dessa 100 elever som går ut nian och säga att ni kommer in på gymnasiet, men inte ni. Och jag tänker liksom inte riktigt anstränga mig för er, så, för jag vill att lärarna här borta ska ha lugn och ro. Jag kunde liksom inte, vad jobbigt det var. Så att jag tänkte bara, nej, men vi gör om organisationen. Och jag minns när jag presenterade det. Och jag bara, jag tyckte jag var så pedagogisk, pratade om PowerPoint liksom, jag bara körde. Och det var personal som grät, förstår ni, pratade om stress, arbetsmiljö. Och sen var mitt i terminen, så kunde inte byta jobb heller, liksom. Tur hade jag. Och jag minns en situation, hur jag en eftermiddag möter en medarbetare i korridoren. Och jag bara, hej hej. Och jag får liksom inget svar, utan jag hör hon börjar småspringa och gråter. Det här var 2011, det är preskriberat, ingen kan stämma mig nu. Ja, men så jag kände mig bara, nej men shit liksom. Så jag minns i bilen hem, så satt jag bara, hur blev jag sånt här monster? Och då minns jag faktiskt, det var så tydligt hur jag bara, shit, det här liksom, för jag trodde att, ja men, man är väl normal, trodde jag. Fast jag bara, nej, det är någonting. Och då minns jag ju här borta i tiden. Det här är ju tidslinjen då. Ni som har gjort timeline therapy-kursen. Så minns ju jag hur jag, när jag var 13 år, så gick jag i Kolsvas högstadium. Liksom, så var Kolsven och kände till Kolsva. Ja, och ni säger utan att skämmas. Där är jag uppvuxen, en bruksort sådär. Ja. Och då minns jag hur jag där, yes, och vi skulle välja till 7:an, sådär, och inkommer klassen från Odensvik, byhålan utanför, för vi skulle minsann slås ihop i 7:an. Och de kommer in då och vi ska mötas, och då får första gången inse att de ser en yttre bild av mig. Och den här yttre bilden de här personerna skulle lära känna, det var en person som gick i 6:an som inte kunde läsa ordentligt. Det är liksom bara, och stava ordet och. Liksom, kan det inte bara fastna? Multiplikationstabellen. Kan jag faktiskt fortfarande inte. Så tänk dig, 2 miljarder kan inte multiplicera. Ja, men här borta i alla fall. Så, jag visste att de skulle ju se en ganska, vad säger ordet, dum. Det var så jag kände. Och jag tänkte bara, hur ska jag ta mig an den här rollen? För de här andra som hade känt mig i 100 år, de visste bara, sådär, det var ju. Och jag minns en gång, ett år innan, då hade vi tittat på en film. Och då var det faktiskt så att jag hade sett det på barnprogrammet dagen innan. Och då hade jag kunnat svara på en fråga som läraren ställde. Och det hela klassen hörde att jag hade räckt upp handen och jag hade sagt rätt svar och bara, wow, det är så här det känns att kunna. Och då när jag sitter där i årskurs 6 och den här klassen kommer in, så tänkte jag så här, nej, jag tänker inte bli den de ser just nu. Så då bestämde jag mig, det var liksom ögonblicksvärd, jag ska bli bäst i klassen. Jävlarna, så till 9:an ska jag vara bäst i klassen. Och ni vet då när man har strategi, nu förstår ni här varför jag säger vi ska bli bättre än landsgenomsnittet. Ja, men för här borta så kände jag jag ska bli bättre i klassen. Så jag tänkte så här, jag ska börja vara som de duktiga. Helena, Marit, Gun och Anna, de här. De var alltid i tid, stod så här, de var klädda på ett speciellt sätt. Ibland när man hade bett ut skulle man sitta långt fram, bara beundra. Ibland skulle man bara, jag kan. Och ibland skulle man vara mer passiv. Ibland skulle man skriva mycket och ibland inte. Det är att läsa in.
förstår man inte kan man alltid lära sig utan till. Ett tips. Så. Och att man utvecklar strategier. Och jag kämpade år ut och år in. Och vet när man inte, man idrottar inte. Fast man vinner i att springa i alla fall. För man har så mycket vilja. Det gör ont fast det skiter jag i. Jag ska bli bäst. Sådär. Ja, det här var en fantastisk strategi. Och när jag kom ut, när jag gick ut nian. Gissa vem som var bäst. Nej, Gun. Vi är faktiskt inte Facebook-vänner idag. Men jag var nummer två. Oj, oj, oj. Men jag var tvungen att ha allmän matematik. Så, ja. Så jag visste ju. Man kunde ha väldigt dåliga förutsättningar. Och man kan. Och det här tog jag med mig. För när jag såg de här eleverna. Så tänkte jag att bara. De här eleverna, alla. De var pigga, glada. De alla hade normal minnesfunktion. De kunde flera språk och de kunde bete sig på olika sätt. Alltså de visste precis när de pratade med sin mormor i Turkiet hur man skulle bete sig. Sen kom pappa dit, mamma, och sen de pratade med läraren och sina kompisar. För alla kommunikationer tänkte jag, shit, det där var mer än vad jag hade här. Och kunde jag, då 17 kunde de. Så att jag kände att det fanns så mycket i det där. Och då tänker ju ni nu att det är så här, det jag vill lära ut till er, det är så här man gör. Och så blir man en hänsynslös chef här borta. För jag kan fortsätta den här. Ni vet när man tidigt hittar en framgångsstrategi. Och nu tänker ni alla på era chefer där hemma. Att ibland hittar man så här, bara, det här är nyckeln till min framgång. Och det hade ju jag då. Så när jag skulle välja till gymnasiet. Kan man inte minnas, man kan inte läsa ordentligt fortfarande, väldigt dåligt på engelska. Så kan man alltid, då ska man ju, vad går man då? Jo, man väljer natur. Så mycket matte, bara de bästa går där. Ja, för det är den här, ni vet, man sätter ribban där upp och sen kör man dit liksom. Så jag började natur och jag kom ju från landet. Mina föräldrar, de hade väl knappt. Ja, men de var 14 år i skolan tillsammans. Och jag minns att när jag kom dit så gick jag helt plötsligt med advokatens barn och läkarens barn. Och jag minns att de pratade på ett sätt som gjorde att jag bara, oj, de pratade på ett helt annat sätt. Jag minns att de bara, ja, är det här en sån här utgång, säkerhetsutgång? Och så frågade jag, typ, då? Säkert, så jag fattar ingenting. Men så kom jag hem till min pappa, minns jag. Och efter första dagen på gymnasiet, jag bara, då hör jag hur han ber om mjölken. Och han bara, mjölka. jag bara, shit det här. Förstår ni, när man skäms lite för sina föräldrar fast ändå ingen har sett dem. Tur att vi bodde på landet. Och, jag tänkte på gymnasiet, inga utvecklingssamtal, de behöver aldrig komma in dit. Och jag minns här borta hur min mamma kom i en sån här perumössa, hon var konstnär. Sådär. Och pappa visste knappt att jag gick på gymnasiet. Och när jag sa det så sa han så här, varför ska du alltid göra något så svårt? För han menade att hon som körde sopmaskinen på bruket hade just dött. Så jag kunde ta det jobbet. Och det känns tryggt fortfarande. Det gör mig faktiskt lite modigare när jag är här borta med de här miljarderna som jag inte kan räkna. Så. Fast nu är det någon som har det jobbet på Timvik. Så, jag tänkte ni HR, ni kan sådär. Ja. Hon blir säkert inlasad. Men i alla fall. Jo, så då när man har gått ut gymnasiet, och det gick ju väldigt bra där också. Ni vet den här. Alla tycker lite om en för man är så väldigt duktig. Så att jag tänkte, det här är ju min grej. Fast när jag var där på gymnasiet så försökte jag kopiera mina vänner. För att jag kunde inte vara den här som blev lik mamma och pappa. Inga perumössor här kan jag säga. Så att jag liksom anpassar mig. Och när man har gått det svåraste på gymnasiet. Och man har det som sin livsstrategi. Vad gör man då? Vad är det svåraste sen? Jo, man vill bli EU-rättsjurist. Med 5 språk. Så jag sökte in till, ja ni hör, jag kunde ju knappt stava på svenska liksom, och engelska, jag ska höra mig fortfarande. Ja, då i alla fall så jag sökte in och kom in på juristutbildningen, pratade om kulturchock. Ja, men i alla fall, jag anpassar mig väldigt mycket. Och då tror ni att, då blir det här liksom att fortfarande, vilken framgångssaga. Hon den korkade tjejen liksom, som blir flerspråkig jurist. Ja, men jag kämpar och jag fuskar. Och ni vet, i lagboken
Det är väldigt liten text, men man kan skriva emellan. Så, tips. Också preskribera. Ja, men i alla fall. Så när jag kom dit, och då så tänkte jag så här. Nu ska ju lyckan infinna sig. Det är precis som chefen när de ska omorganisera. Ja, det är siffran liksom. Men sen när man har nått siffran, ja, men det är då man byter jobb. Så. Men det jag förstod här var ju också då att det hände ju någonting när jag hade fått det här toppjobbet. För när man har gått ut juristutbildning med det här, då ska man ju söka det svåraste. Och det är liksom inte tingsrätten i Linköping. Åh, vad tråkigt. Det är ingen som är imponerande. Utan då ska man ju ha ett EU-rättsjobb. Det ska man ha när man ska prata de här språken. Så när jag var 30 år, nu tänker ni så här, åh, vad fantastiskt. När jag var 30 år så var jag då EU-rättsjurist. Och jobbade på EU-kommissionens publikationsbyrå. Och det var det värsta jobb jag någonsin hade haft. Då skulle jag vara lycklig. Ja, ni vet när man sätter mål och sen tänker man där framme, då ska lyckan infinna sig. Men jag satt bakom en grå burk i ett öppet landskap med 200 andra gråa burkar. Och jag började föra statistik och tränade lite matte då. Genom att räkna hur många minuter jag hade innan jag kunde få gå hem. Förstår ni? Jag tänkte så här. Och ni vet att man är 30 år och man faktiskt märker att shit, jag åldras nu. Jag kommer inte vara ung igen. Och så tänker man tillbaka på alla de här valen man har gjort. Och så tänker man så här. Nej, det här blev inte så bra. Vad var det jag glömde i det här? Men när man är 30 år, lång blondin i Luxemburg, vad gör man då för att lösa det här dilemmat? Man träffar en man. Ja. Det löser ju så många problem. Vad miserabel. Och till och med, det var till och med så att jag har 42 i skor. Men jag hade 41 år som var väldigt snygga. Ni vet man har, när ens liv är lite där pusslet så där, det är symboliskt. Det gör ont fast det är snyggt. Så. Men så då skulle jag den här, och han heter Paul. Han var läkare på Irland. Vi träffades på en party där och från första sekunden så såg jag ytterligare min den här bilden vad jag skulle vara om några år. Jag skulle bli läkarhustru på Irland. Jag såg till och med att jag skulle åka omkring en sån här Land Rover Defender på här. Och så hålla på med lite barnteater och sånt här bara markservice. Åh, vad lycklig jag skulle vara och slippa allt det här skiten. Åh, bara nå mål och där skulle jag bara vara så här. Vi dejtade ett halvår och sen så dumpade jag mig. För han tyckte nog liksom att det gick lite för fort. Jag vet inte om någon här. Jag är inte dubbigt där. Så, by the way, han har gått upp 20 kilo. Så men vi är inte Facebook-vänner heller. Gun och Paul får inte vara med. Men han har gått upp 20 kilo. Nej, men då kommer jag på att när man bara sätter mål som är lite så här smalt så blir det inte särskilt bra. Och det var väl lite där jag kände också när jag var här på Ronnaskolan. Att bara lansera en siffra som chef, det blir inte så bra. För vad är det jag var tvungen att liksom lära mig här och varför blev det egentligen så fel? För att när jag förstod att hela jag var ju inte med utan mycket av det som hade skett varför faktiskt att jag skämdes nog ganska mycket över den här personen. Att bli sedd som någonting som man kanske var men som man inte ville vara. Alltså en yttre bild och en inre bild. Och när man vet att den yttre bilden av sig själv, den påverkar den inre bilden väldigt mycket. Och det där måste man försöka förhålla sig till. För här borta, ni vet Ronna-barnen, ni som har döttrar, om de skulle komma hem och säga så här, jag dejtar en kille från Ronna. Så kanske inte ni skulle bara, wow, vad kul. Gör in så här, han har en ansiktstatuering. Vi har ju bilder. Som jag började Ronna-skolan så visste jag att
alla i hela Sverige hade en bild av de här, en yttre bild av de här eleverna, och jag visste att den skulle ta jättehårt på den här inre bilden. Och den här yttre bilden påverkade också personalen. För det var faktiskt så att i ett skitområde, i en skitskola, så går det skitelever och skitpersonal. Så, det är den känslan som vi förmedlar, för det yttre och det inre påverkar. Fast så var det ju inte. Utan ibland måste vi försöka bryta det där. Och då gäller det att vi också har ett mål som visar upp allt det här. Jag ska se, hur ligger jag till? Går den där klockan rätt? Ja, det är okej. Jag kör. Ja, det går bra. Ja. Jo, så den här yttre och den inre bilden, den är jätteviktig i allt det vi gör. Så i ett förändringsarbete, så när vi ska förändra... Nu börjar jag anteckna, nu kommer kom äntligen till att vänta. Ja, det här, vi har inte betalt för att höra hennes livshistoria. Om Paul och Gunnar och de här. Men det är bara faktiskt bara för att ni ska minnas det. Så att det är, ja, men i alla fall. Jo, och för det här yttre och inre bilden, det är så viktigt. Och det är hela tiden där vi jobbar med. Så det jag tänkte på när Ronna skolan, att jag tänkte att när jag pratar med dem så måste vi kanske bredda målet lite. Vad är målet med det här? För handlar det bara om en siffra, utan vad handlar det egentligen om i stort, så att säga? Och det måste vi komma ihåg i förändringsarbetet, att det handlar ju sällan bara om en siffra. Det handlar kanske om en hel utsida, och att den här utsidan som man ser ut att vara, det påverkar det inre. Och det här kan ju bli så fel, för att ibland blir ju bara utsidan det viktigaste. För vi tror att utsidan, precis som här när jag var 30 och tänkte så att shit, nu har jag liksom ett, ja, inte 36 i storlek, det hade jag aldrig, utan 40. Och jag var lång, jag var blond, jag var välutbildad. Och så trodde man att det skulle bara, ah, men det här ska väl föda någonting. Fast när man är liksom lite trasig över någonting, eller, vet ni det värsta av allt, det är skammen. Skammen över att vi lite inte är perfekta, eller att vi är som vi är. Och det hade jag lärt mig väldigt tidigt, för här borta, jag ställer mig här utanför strålkastarna. För när jag var 5 år gammal så upptäckte jag någonting. Och det var ju att jag tyckte ju att jag var en ganska normal liten tjej. Sådär. Jag kom från landet och mina föräldrar hade bondgård då. Och sådär. Men då förstod jag att jag hade ju ett pojknamn. Och alla tog för givet att jag skulle liksom leka någon pojklekar och ingå i en sån här pojkgrupp. Jag skulle vara någon som inte riktigt jag var. Och det här, det var ju ganska tydligt att jag brottades med det här. Så när man var 4 så tog jag mammas skurtrasa, och jag kanske skulle, hade jag varit starkare, vrid ur den ner. Men det gjorde ett tungt hår som droppade på axeln. Ganska flottigt hår. Ja, och bara för att få känna hur det var. Och jag minns att jag älskade att klä ut mig och bara i den stunden för mig själv kunna vara den. Men sen, ni vet, när barnet inser att shit, det är ju andra i min ålder. Man liksom bara ser andra, så kommer man ju in lite i det här att... Jag minns en gång när vi lekte i kuddarna på lekis, så sa jag till Karin och Per, de är faktiskt Facebook-vänner, ja, att om jag fick bestämma, då skulle jag vara flicka. Och då minns jag att leken stannade till. Och de riktigt bara, det snurrar lite i deras huvud. Bara, nej men, va? Och sen tog leken lite slut. Och jag vet inte om det var för vi skulle äta, men jag minns att leken tog slut. Och jag minns också att ingen riktigt sa att så här kunde det vara. Så att jag bestämde mig för att det här ska jag aldrig säga till någon. Och då helt plötsligt lär barnet sig att, vi kan, att vissa delar av sig själva ska vi inte säga. Men sen när jag var här borta, så där 12 år gammal, så bestämde jag mig, för då läste jag i tidning att man kan göra någonting åt det. Och på något sätt var det så att jag levde i en värld där ingen sa att det var okej att vara som jag var. Så att jag kunde ju aldrig förstå det. Utan jag tänkte att nej, men det är någonting, det här måste man skämmas för. Och det var ju en väldigt stor del av mig. Så att jag gick in i livet och skämdes ganska mycket för den jag var på insidan. Och därför blev ju utsidan ännu viktigare. Men då i alla fall, jag var ungefär 12 och läste, så bestämde jag mig att här framme, där framme,
där ska jag bara lyckas med det jag ska åta mig. Så ni förstår, jag sitter i det här klassrummet och förstår att shit, ska jag både vara den som korrigerar mitt kön plus att jag är dummast i klassen? Nej, så mycket negativt kan man ju inte ha på kontot. Så man måste ju välja lite just nu. Så då tänkte jag att jag måste nog bli bäst i klassen i alla fall. Så de inte tror att jag är dum. Så ibland kan ju två saker vara. För jag tänkte så här, jag kan ju inte gå igenom livet och skämmas för att jag är dum. Plus att jag har det här andra. För då orkar man inte riktigt. Det förstod jag även barnet jag. Så ibland så, och då blir det så här att ni vet när det är ganska jobbigt för stunden. När alla andra har jättekul i leken, i gruppen, får vara med. Det är inte så lätt med kalasinbjudningar. När man bjuder en pojke som ser ut som en flicka. Och som gärna vill leka med flickorna. Det är liksom så här konstigt. För världen är ju inte riktigt gjord för den. Och då blir det också att man får liksom låtsas och förhålla sig till de här sakerna. Och under de här åren så var det aldrig någon någonsin som sa att det var okej. Och det gör också att man lever med väldigt mycket osäkerhet och stress. Och jag önskar att mina föräldrar här vid 5 års ålder, eller att Bolibompa hade sagt att vet ni, det finns barn som är så här och att det är helt okej. Då hade jag bara, shit, jag är okej. Kanske inte det mest vanliga. Så, men väldigt okej. Och då tänker jag på att när det är jobbigt så blir det här det framme. Den här visionen om hur det kommer att bli enormt viktig. Så det blir ett sätt att sätta mål. Och det tänkte jag på när jag var här i Ronna och skulle liksom ändra en hel kultur. 110 medarbetare, det skulle vara 800 elever. Så förstod jag att sätter jag bara en siffra på förändringen så är ju inte det allt. Utan målet vi sätter för framtiden, det handlar om vilka jag är. Vem är jag? Min identitet. Och min organisationsidentitet. För ska skolan producera 40% mera om 3 år så är det en helt ny identitet. Men det påverkar också identiteten för de individerna i den. Och identitet är mer än en siffra. För någonting vi ska komma ihåg här, när man är här borta och drömmer om livet är framme. Jag minns att jag innan jag kunde skriva, och det tog ju många år innan jag kunde skriva egentligen, så ritade jag och låtsas skrev lappar till Gud som jag skickade ut genom fönstret så här. Och så gick jag och la mig och så tänkte jag så här, gör om mig, gör om mig, gör om mig, gör om mig. Och varje morgon när jag gick till skolan så hittade jag den lappen. Och jag var ju alltid rädd att någon skulle ha läst den, precis som att de skulle förstå vad som stod. Men jag tänkte alltid att han har läst, men han har släppt ner dem igen. Och på något sätt fick han lite rätt. För när jag var här borta, när jag var 24, för då hade jag varit ganska målmedveten där också. För ni vet, när mål handlar om liv och död, då lär man sig att man inte kan kompromissa för mycket. Då är det bara det som gäller. Då måste man lära sig prioritera, man måste köra ganska hårt. Och på den här vägen så innebär det ju också när man ska förändra så många olika saker att man kan inte alltid ta människors känslor i beaktande. På något sätt måste man prioritera. Och eftersom ingen hade någonsin sagt att det var okej att vara som jag var. Så när jag var 24 och skulle komma ut i hela världen så här, det här är jag. Så visste faktiskt inte jag om de som hade varit närmast mig i hela mitt liv skulle stå kvar eller inte. Det var som att bara, här är jag, slå till mig eller krama mig. Så att det vi inte säger och inte visar, det finns liksom inte. Och det gäller också känslor. Och då tänker jag även här i när vi ska förändra, så handlar det ju lite om att än vad människor känner och vad de tänker, vilka de är, så måste vi tala om att det är okej att känna så. Jag kan pausa lite så mycket. Ska bokstavligt. Men så den här bilden. Så jag tänker än vilken förändring man är inuti liksom, i livet. Så gäller det att det inte bara blir en siffra.
För när man lever det här livet, ni kan ju tänka hur många nätter, hur många timmar man sitter och tänker, där framme ska det bli på ett speciellt sätt. Och jag minns att jag drömde om att jag skulle leva något sånt här vanligt liv. Men jag visste inte riktigt hur det skulle vara. Men jag såg mycket framför mig. Och jag levde varje gång jag slöt mina ögon och jag kliva in i den världen. Och prata om att skapa målbilder för mig själv. Så när jag satte mål här med bäst i klassen kom jag omkring och tänka på hur det skulle kännas med det här betyget i handen. Och sen hur det skulle vara att gå ut gymnasiet och klara det svåraste. Och sen hur jag skulle bli färdig jurist. Jag kunde riktigt känna det och leva drömmen. Så därför ska man förändra, skapa visionen som är som en målbild på något sätt. Och att man tillåter alla liksom att få sin lilla bild av det här. För vad innebär det att organisationen ökar sina resultat med 40%? Jo, det innebär ju att alla måste kanske reshapa sin lilla identitet. Eller sin identitet i det hela. För vad innebär det att vara kanske en framgångsrik organisation? Vad innebär det för mig? Vad är framgångsrik för mig? Vad vill jag? Är det liksom högre lön? Eller vill jag få högre lön så jag kan skilja mig? Eller plastikoperera näsan liksom? What's in it for me är väldigt, väldigt viktigt i det här. Och jag kan berätta apropå en sak som Kalle berättar här om Skavlan. Och det är ju så här, det tycker vi så, ja, märkvärd så. Men det, för mig var det viktigaste med det hela var att här borta när jag var rektor på Ronnaskolan så tänkte jag att jag presenterade skolan som att här gick framtidens ledare. Alla tyckte bara, oh, shit, hon är hög. Jo, men jag tänkte, de är företagsamma, de kan olika kulturer och de fixar och trixar och de dealar. Nej, det gjorde men de var glada, positiva människor som har jättemycket driv. Det är klart de kommer bli någonting. Men skulle annars bli det? Liksom så här. Och då måste vi prata om det så. Men sen tänkte jag så här, det här ska vara modern skola. Så jag köpte in massor med datorer. Och då var jag tvungen att gå en ledarskapskurs i hur man implementerar datorer. Och då gick jag rektorsutbildning, jag var småbarnsmorsa, höll på att skilja mig. Sådär. Och samtidigt som jag skulle liksom vara den här chefen så skulle jag gå på den här utbildningen då. Och jag minns att jag led genom de här 8 gångerna på något hotell och bara för mycket bakelser och man kände sig bara svullen efteråt. Jag tyckte att jag lärde mig dugg. Men sista uppgiften i september 2012 tror jag det var så skulle vi göra en liten film om vad vi var om 3 år. Och jag bara, för då skulle vi lära oss Mac-verktyget. Ja, och i alla fall, och då gjorde jag en film. Och vi hade 2 timmar på oss. Så då gjorde jag en film när Skavlan intervjuar mig. Jag tänkte att jag fick någon ögonen. Liksom så här. Det här är jag om 3 år. Jag hann inte sätta ljud på det. Men jag tog klippet när han hade Björn Ulvaeus där. Och sen tog jag en så här selfie och klippte ut någonting. Så där. Och så fick jag ihop alla bara, kul bild liksom. Så. Sen skrev jag en bok. Och sen ringer de från förlaget. Pia på förlaget ringer bara. Om 3 veckor vill de att Skavlan att du är med. Och då ringer någon liten klocka. Jag hade glömt det där för länge sedan. Jag bara, shit, vad som hände? Jo, grejen var att precis det jag hade gjort här så hade jag skapat den här målbilden.